Sådär, då är det välkommen till LG Sports. Vi är alltså i Västervik idag och tyvärr så hade vi ett elavbrott precis när matchen skulle starta. De vaktmästare där som ställde till det. Jag hoppas inte han kommer tillbaka. Det står i alla fall ett tidigt mål för Kristianstad redan efter, ja vad står det där? 4 minuter där ser ut att stämma. Vi tittar alltså på sveåker.se där. Stats.sveåker.se. Så att nu kör vi. Det är alltså Jannik Karvinen som gjorde första målet. Assist Jens Svensson. Ja, endast Jens Svensson här på assisten. Nu kör vi. Hoppas att du hänger med nu. Och det är alltså hemmalaget idag. Västervik i mörkblåa dräkter. Gränsta är vi. Bortalaget. Serieledarna. Man kan också säkra seriesegern. Genom en vinst idag. Eller tabell, ja, hela, ja, det ser det segern blir idag. Västervik har ett snabbspel, nu är det Kristianstad. Väntar vi, håller pucken bra där. Försök till pass. Ja, så brakar vi in i flanket också. Så väl ut som det var Mikael Larsson här som hade chans. Ja, bakom Västerviks mål där. Vi ska ta och justera en kamera också i det totalmörkt där vi stod. Och då är det lätt att jobba. Men nu har vi ljus och hoppningsvis ström hela tiden också. Ja, vi försökte skott. Och så har vi... Ja, vem har vi mål idag i Kristianstad? Det ser ut som det är Filip Ödmark som står idag. Normalt så är ju Alexander där. Alexander Bengtsson. Ska titta på våra uppgifter också. Ja, det är Ödmark som är i mål idag i Kristianstad. Kul för honom. Ja, så har vi ett långt. Ja, vi fick en utvisning där på Kristianstad-spelare där utav det där långa skottet upp där. De bytte manskap i Kristianstad. Alltså powerplay nu för Västervik. Ja, det är Karvinen som jagar. Det är Emil Ekblad i Västervik som håller rundan. Ja, försök till skott. Vad har vi kvar där? Vi kan inte få med hela matchklockan idag, men det är 50 sekunder kvar på utvisningen. Utav Peter Roth, utvisad för... Pack out faktiskt. Allt enligt stats.vhockey.se. Ja, tar man det väldigt lugnt i Västervik. Och där kommer passet. Ödmark tar den där. Inne vi ser reprisen. Ja, det gör vi också. Ja, nu känns det något bättre när vi har koll på hela läget som det heter. Men det blev alltså en någon, troligtvis vaktmästaren där, som bråkade med oss. Och så ser vi att det är med sig en kille i chatten också, och vi ska väl ta och kommentera det också, absolut. Ja. Någon som kallar sig för Nilsson där. Så att Nilsson, du får gärna ge oss tips om
bild och ljud när du ändå är på gång där. Och sen får du naturligtvis även kommentera matchen. När vi är i Västervik. Och då har vi Västerviksmålet här. Och ser man fulltaliga i Kristianstad. Ja, det blev alltså ett tidigt mål. 4 minuter över Karvin N. Assist Jens Svensson. 0-1 i matchen. Och så har vi Isaac. Ja, tar vi nedsläppet ner hos målvakten i Västervik idag. Vem är det de har där då? Ja, det är Daniel Johansson. Man har alltså satt in de målvakterna så att även de får speltid idag. Jag vet att matchen har ju inte den där betydelsen som normalt är på de här matcherna. Västervik. Ja, tittar vi på. Ja, löst skott där. Hinner vi se reprisen där? Ja, det var ingen större svårighet där för. Vet han igen, Daniel Johansson där. Normalt så är det ju Strandberg som passar kassen i Västervik. Ja, det är Västervik i blått som. Ja, där får vi chansen på pucken. Då tar vi Ice. Ja, vi kan bara uppmana killen som kallar sig för Nilsson som är med i chatten där att ge sina synpunkter. Gärna ljud och bild vore väldigt bra idag. Kanske behöver justera något. Härifrån så ser det hyfsat bra ut. Nedsläpp till höger om Ödmark i kransamålet. Ja, nu är det full fart. Ja, han tittar efter någon att passa också. Bärvik där. Ja, det börjar hitta till i matchen. Lite bättre fart nu. Så har vi ett härligt pass hela vägen upp. Och så försöker vi hitta Mattias Pettersson där som fick det långa passet där. Ja, Palmqvist. Ja, han kommit in där. Västervik. Ja, Oskar Persson tar bort den där. Så vänder spelet snabbt nu. Bra fart nu. Ja, missar vi skottet här. Ser ut som att det var Daniel Eklund här. Ja, det är Rot. Pass över till Oskar Persson. Ja, kommer skottet. Johan Andersson. Ja, den studsar på en Västervik-spelare så att vi får börja om igen. Rot. Lång pass, eller ja, i alla fall hårt pass. Ja, Västervik får en möjlighet där. Och har räddar på. Man får helt ur spel där. Ja, där hade man tur i Ranstad där. Kunde vara öppet mål där ett tag. Ja, Västervik är farliga.
det vet vi. Ja, man vet! Titta på den här, överraskande! Ett sätt på lite pucken in där. Och så bråkar man med ljuset i hallen. Ja. Okej, då ser vi att vi har mer folk i chatten här. Vi har Sigge med oss också, härligt Sigge. Vi bara se så att vi ställer in lite ljud här. Ja, då blev det alltså 1-1 i matchen. Ja, Ödmark tvungen att släppa till det. Så har vi en utvisning. Det är en Västervik-spelare som utvisar där. Så ut som det var Joakim Englund där. Ja, då är vi powerplay lägligt nu då för Kristianstad. Vara med i matchen igen. 1-1 står det. Ja, powerplay nu, för tyvärr så kan vi inte visa matchklockan fullt idag, men powerplay, vi ska försöka hålla ordning på sekunderna där, om det går. Powerplay för Kristianstad. Ja, skott utanför, eller skott för styrning var det väl, det var Peter Roth där. Så kommer nästa skott där och inga problem där för målvakten. Pontus Palmqvist som sköter. Ja, vi har alltså haft tekniska problem idag. Tyvärr inte beroende på... Ja, inte tyvärr, men det är inte beroende på oss. Det är någon vaktmästare som drog strömmen här. Så, att, ja. Så såg det ut i början. Hoppas att du är tillbaka nu. Ja. Får gärna kommentera i chatten sen också. Och vi har 1.26 kvar på powerplay för Kristianstad. Ja, det har lite till att flytta pucken upp på andra sidan också. Eklund, ja, han lägger den på mål. Vi har 50 sekunder kvar på utvisningen för Västervik-spelarna. Englund, ja, flytta pucken här. Ja, uppmanar. Ja, det kom förluten i alla fall. Hyfsat farligt skott, men strax utanför. Mikael Larsson. Ja, det är Rot igen. Rot inne. Eklund. Ja. Så gör man för styrning där. Ja, vi är i sevran där. Ja, målvakten är med där. Daniel Johansson i Västervik. Ja, jag kan bara uppmana återigen du som är igång i chatten att ge oss lite info angående bild och ljus. Det vore jättebra. Om du kan skriva det här, vet du hur du gör det. Du gärna mejla oss också så att vi får någon info i pausen här sen. Ja, inte så där bra powerplay. Inga mål där inte. Och Västervik är fulltaligt. Rot. Västervik har naturligtvis pigga efter sitt mål där. 1-1 står det i matchen. Ja, det är lång pass. Ja, ta Västervik. Ja, Fredrik Lindblom i Västervik, nummer 28 där. Ja, så har vi skott utanför där.
Jens Svensson. Jens Svensson som fick en assist på Kalvenens första mål efter 4 minuter. Och så har vi Ice. Ja, vi känns fortfarande lite darrigt när vi sådär. Ja, då har vi någon som har reagerat i chatten. Vi ska se om vi kan läsa den där också. Okej, vi hör att det är något problem med ljudet där. Vi ska se om vi kan öka på det. Gärna volymerna. Ja, vi ska försöka hitta nu och få en liten paus här. Ja, vi har bara 1 minut kvar av första perioden och det känns väldigt snabbt här, men det beror ju på att vi blir av med strömmen här. Hoppas inte någon släcker nu i pausen också. Vi har inte fått kontakt med vaktmästaren ännu. Jag bara säger att det beror på dem. Men nu kommer vi i matchen. Sista minuten här. Första halvlek, eller första perioden. Och 1-1. Så att man måste vara på sin... Det handlar alltså om att man kan ta seriesegern idag om man vinner den här matchen. Vi pratar om Kristianstad. Ja, tar vi det lugnt bakom Ödmark. Där har vi pausvilan då för efter första perioden. Vi ska se när de lämnar banan också. De står ju precis ovanför där de tar sig in där, va. Så släcker man ner nu, så hoppas vi att de inte tar hela strömmen där. Vi ska se vad ni skriver i chatten innan vi tar och kommenterar matchen också. Det blev lite bättre, vi ska höja mer, ja det är jättebra. Vi ska se om vi kan dra på lite mer där. Det lyser rött här, men... Ja, det är bra om vi har en kille som heter Sigge i chatten. Jättebra Sigge. Kanon. Som sagt, vi ser att spelarna lämnar... Och där har vi väl... Var det Ödmark som gick ut där? Ja, precis, det var det. De andra spelarna sitter faktiskt kvar en del på Stockholms och Kristianstadspelarna där. Okej, det blev en konstig start på matchen rent tekniskt eftersom ja, vi har inte varit med om det förut. Vi har varit ett antal gånger i Västervik, men aldrig har vi blivit av med strömmen här. Men tydligen är det någon kabel, någon knapp någonstans som någon trycker på. Kul med direktkommunikation tycker Sigge. Ja, det är absolut, va. Det är så här det ska vara egentligen. Så att vi pratar alltså om chatten. Och jag hoppas ju att även Nilsson kommer tillbaka in i chatten. Var ju någon som kallar sig Nilsson här. Vi vet ju att Sigge får gärna skriva vilket lag det är Sigge hanterar också. Oftast har man ju en favorit naturligtvis. Och vi ska göra så att vi kommer snart tillbaka. Vi har lite tekniska saker som vi måste dryfta med lite folk som behöver hjälp antagligen. Så att vi är snart tillbaka när vi har klarat av samtalen. Because when I arrive, I bring
Yeah.
Vi ser ju tydliga trender på att köksrummet får ta mer plats idag. Man har kommit på att det inte är så klokt att ha en matsal som står oanvänd. Man kanske använder den bara ett par gånger om året. Utan bort med väggen och man integrerar rummet och låter köket få ta plats. En annan trend som vi ser är ju att man hinner inte att laga så mycket mat på veckorna. Medan när vi kommer till helgen, då är det fest. Då ska man belöna sig och det ska vara riktigt restaurangnivå på maten. Och det innebär att det krävs lite vassare maskiner. Man satsar på wokar, tappanyaki, ångugn, espressomaskiner och annat. Och de här får gärna synas så, för det ligger ju status i det också. Nu står man inför en väldigt rolig del i processen för att man ska göra en mängd val. Och frågan är hur jag kommer fram till vad som är rätt för just mig. Det kanske är nu som det absolut roligaste i hela den här köksprocessen börjar. Och det är när man ska börja tydliggöra hur köket ska se ut för sig själv men också för andra. Och jag ska ge er några tips på hur man kan göra det. Det här är ett sätt att jobba på och det är collage. Det här är kanske det sättet som jag tycker är enklast. Att man börjar titta i böcker, tidningar, börjar riva ut, kanske inte böcker men i tidningarna i alla fall. Och sätta ihop sina collage över köket. För helt plötsligt börjar det bli tydligt vad det är man tycker om på någonting. Det kanske är så att man vill ha sitt kök i ett träslag. Eller att man kanske vill jobba med det vita, mer strikta, moderna kanske. Och om man inte vill slita sönder massa tidningar så har marbodal.se en väldigt bra hjälpmedel där man kan gå in och göra ett eget moodboards över sitt kök. Men förutom det här med färg, form och känsla så finns det något annat som också är viktigt att tänka på med kök och det är det rent praktiska. När det gäller det praktiska så finns det lite grejer som man ska tänka på och ibland är det lättare att tänka på vad är det som inte fungerar i det köket man har idag. Kanske att man öppnar diskmaskinen och då kan man helt plötsligt inte öppna någon annan låda eller något annat skåp så att man inte gör samma misstag igen. Sen en annan grej som jag kan tycka är viktig det är att man kanske inte låser sig fast vid att bygga köket exakt som det ser ut idag utan man kanske tittar på den totala ytan och ser vad man kan göra istället och då kan man verkligen behöva anlita hjälp. Ett sätt att ta hjälp det är ju att man anlitar en bra köksleverantör och där knyter man en kontakt med en av deras inredare. Och nu är det bra om man har gjort det här collaget så att man vet ungefär var man är på väg. För om man har gjort ett bra steg på vägen, visar de det här och talar om att det är den här känslan vi vill ha på vårt kök. Det är den här färgskalan vi har tänkt oss. Sen låter man dem komma hem och göra ett hembesök. Titta på köket hur det ser ut idag. Titta på möjligheterna med ytorna, vad man skulle kunna göra. Min egen upplevelse av det här har ju varit att man kommer dit, man har all den här informationen och sen löser de det som jag personligen tycker är ganska trist och det är det här, var ska avloppen vara någonstans och vilken storlek ska man ha på skåpen, så löser de det. Det här har varit min upplevelse av att ta kontakt med en bra köksinredare. När ni ska göra era val så tänk gärna på att ta god tid på er och förbered er. Tänk igenom hur ni ska använda ert kök. Lyssna inte så mycket på alla andra utan ta och gå till er själva. Fundera på er budget men se det som en investering.
Och var inte för försiktiga. Det är nu som vi har chansen att göra förändringar. Hallå, hallå. Hallå. Okej, vi pratar med, kul att du är tillbaka igen, eller vi är tillbaka igen, rättare sagt. Vi står lite konstigt idag, men vi är alltså i Västervik och vi hade alltså hyfsade problem med, vi skulle köra igång. Men tog bort strömmen här och då hände det saker, det kan jag lova. Nu har vi fått behållt den i alla fall, så att nu vill vi gärna ha lite indikation på ljudet när vi pratar också. Det får vi gärna, vi har ju en kille som heter Sigge där som hjälper till i chatten. Jag ser om vi kan justera allt eftersom det behövs i så fall. Ja, då är vi tillbaka. Det är snart dags för andra perioden. Och det blev ju 2-2 första perioden. Eller 1-1 rättare sagt. Självklart. Och hur blev den första? Det gick ju faktiskt redan efter 4 minuter. Så var ju Karvinen, den snabba forwarden i Kristianstad där. Och så assist Jens Svensson. Okej, så ska vi bara kolla där med ljudet. Vi håller på och kollar av ljudet. Vi har Sigge där som meddelar oss. Ja, det är jättebra. Då känner vi att vi har koll på läget. Så att vi får väl köra sådär. Det är lite så rött här i alla fall. Men det är som det är. Hoppas att du hör i alla fall. Det är det viktigaste. Som sagt var, första perioden där, 1-1. Och efter 4 minuter där då, Karvinen som fick ett mål här. Det var ju knappt så att vi själva hann och noterade det eftersom vi hade den där strömmen som inte kom till oss. Och ser vi att Kristianstad är på väg in. Och sen kom vi faktiskt Västervik tillbaka där. 18, ja, vad står det där? 15 och 17. Så gjorde man sin kvittering där, 1-1. Oskar Karlsson och Filip Schennestig assist på den där. Ja, det är kul för matchen. Däremot så är det ju faktiskt så att matchen inte kanske betyder så mycket egentligen. Mer än att vinner Kristianstad, ja då har man tagit seriesegern redan i den här omgången, alltså 27 omgångar. Och Västervik som ligger sist i serien har väl inte så mycket att spela för, mer än äran naturligtvis och hålla igång. Man är hyfsat vassa, det måste vi säga när vi har sett dem här. Det har varit ett antal gånger nu i Västervik, alltså att det finns någonting där. Det finns så att det finns något som fortsätter i serien också, som Västervik naturligtvis har chansen på, som alla andra lag. Och hoppas vi att nu har vi ljuset tillbaka igen och nu kör vi andra perioden. Och så har vi Ödmark på den där sidan här. Och så hoppas vi att allting lugnar ner sig rent tekniskt med ljus och el. Nej, vi hade alltså Sigge som skriver där. Nu väntar vi på någonting som har hänt. Vi ska se vad det kan vara. Ja, det är något med isen nu verkar det. Ja, vi ska se vad det är som man tittar på. Vi ser att man har lite stängt korten där borta. Ja, vi ser att vaktmästaren är någonstans och
som har sprungit in i det här rummet utan någon anledning. Ja, där har vi målvakten. Vi väntar på till det. Ja, det uppmärksammar vi inte. Det är Västerviks målvakt som kommer tillbaka. Kan ha varit något med utrustning där. Ja, då löser det sig där. Det är nämligen tomt i det målet där. Han är på väg dit. Ja, det har vi honom på plats. Nu kör vi. Ja, det händer mycket. Händer mycket. Och det är kul att vi får match, även om inte matchen i sig kanske betyder så mycket idag. Rot vid pucken alltså. Det är alltid kul att se en underhållande hockeymatch, helt klart. Ja, sen Niklas Hed där som fick ett skottmöjlighet. Ja, det är Hed igen. Ja, där blev han om i pucken. Ja, då väntar vi på uppspelet där. Alltså fulltaligt på båda lagen. Men det är Kristianstad som håller pucken i Västerviks. Ja, framöver om så är det Magnusson, den stora backen. Jag inte minns fel här, 112 kilo. Och vad vi förstår så är det muskler det mesta. Ja, vi blockerar. Donny Johansson. Det ser ut som båda lagen har satt in sina andra målvakter idag. Så att de får lufta sig också. Det är Ödmark i Kristianstad. Normalt så är det Strandberg i Västervik. Då har vi nedsläckt till höger om Daniel Johansson, målvakten i Västervik. Och vi kan ju återigen bara tala om att vi kan vänta oss en intervju idag med Justeräng direkt efter matchen. Vi hade en chans att träffa honom precis innan matchen skulle stå. Så har vi en lång puck som går hela vägen ner. Då är vi bara om. Ja, nu är det väldigt långa puckar ifrån båda lägen där. Så. Icing där. Ja, det är släpp hos Ödmark då. Ja, det hade vi skott från Västervik. Som sagt var, Västervik gjorde en väldigt bra match mot Kungälv för några Kungälv som var på hyfsad G där att ta den fjärde platsen. Så mötte man Västervik hemma i Kungälv. Och Västervik vann den här matchen. Att Västervik absolut inte är ofarliga. Ja, det blev han lätt borttagen här och så håller han på. Trilla in pucken i eget mål där. Ja, det löste sig. Ja, det är till att vara koncentrerad när man spelar hockey.
det är Västervik, hög puck. Ödmark, vet inte var den på vägen här egentligen. Ja, han gick upp i nätet bakom målet. Det släpp till vänster om Ödmark. Ja, hyfsad fort nu i alla fall. Karvinen. Alltid bra fort på Karvinen. Låter finns den här faktiskt från Danmark. Hans pappa har tydligen en finska rötter. Han bor i Danmark. Det lät som det var en avblås där, men om man tar den här ljuden. Ja, byter Kristianstad manskap, passar på. Och så har vi en lång puck som går till icing. Ja, tar vi nedsläpp i Västervikszonen där. Ja, hyfsat tempo nu i alla fall. Det har gått 4 minuter och... 1-1 i matchen. Vi har fått mycket bra tempo nu. Västervik har bra tempo, det vet vi också. Det handlar om att och helheten är... Ja, kom skott, högt skott. Spelarna duckar och så där hela den pucken går hela vägen ner. Till Ödmark så börjar vi om där nere. Ja, ska vi komma ur målet här. Så det är Värvik som trampar på väldigt, väldigt tempo där. Så det är tuffa tacklingar, ingen utvisning där, det vänder spelet. Så det, och där hade vi en hyfsad chans, absolut va. Vill ni se den där? Ja, där är Ödmark med bra där. Och så får vi gå ända ner till... Ja, det är väldigt snabba spelvärdiga nu. Det är knappt så vi hinner med härifrån. Ödmark gjorde en bra rally innan. Strax utanför stolpen här. Ja, Västervik är inte alls ofarliga nu. Det är en tuff tackling här. Vilka Larsson som fick den. Ta emot den, tack. Och så har vi en puck som touchas in i Kristianstads zon. Västervik spelar väldigt fick just nu. Ja, så byter vi manskap. Ja, vi byter manskap i Kristianstad. Så har vi ett långt pass hela vägen. Så kommer vi in i Västervik. Ja,
av Magnusson. Går inte att ta miste på när han får ta på pucken. Syns tydligt. Ja, så får vi en möjlighet från Västervik. Mark håller positionen där. Försökte antagligen lägga den mellan benen där. Ja, Västervik är med i matchen, absolut. Nej. Kom skottet. Mark lite överraskad där, men pucken utanför. Ja, det är en kul match att titta på nu, absolut. Ja. Ronny Johansson i Västerviksmålet och så har vi, ja, Ödmark rätta till masken. Ja, skär vi in framför mål, men Västervik klarar upp det. Ja, Svensson försöker få ordning på pucken, fick han inte. Åt uppvakta. Kan Kristianstad hålla kvar pucken och så har vi skott på mål. Västervik slår bort. Ja, inget ordnat spel just nu. Man byter puck med varandra. Ja, alla spelarna står faktiskt upp Kristianstads bås. Försöker hitta spelöppningen i Västervik. Där får vi en puck. Det är alltså Ulfbane. Ovanligt efter den andra. Nummer 50 i Västervik. Och så har vi en lång puck som går till Ice. Ja, som sagt var inget speciellt ordnat spel nu, men bra tempo i alla fall, absolut. Det går undan. Ödmark till de målvakterna som oftast tar en sväng ut också. Kommer han tillbaka igen? Jag vet inte varför de gör det, men det är ett antal målvakter som gör så. Okej, då har vi nedsläpp. 10 minuter, 1-1, andra period. Västervik som lägger pucken över marken. Inga större problem där. Västervik går det fort där. Får vi möjlighet. Och ja, vi är med där. Räddar Daniel Johansson där. Ja, det var en hyfsad chans utav Palmqvist där. Och så har vi... Ja, då har vi hyfsad palaver där. Ja, man har väl kommit överens nu då.
Ja, det är lind i. Du kan titta på ja, är det lind där? Nummer 52 ser det ut som, va? Ja, i så fall, det var svårt att se. Det kunde ha varit Niklas Hed också. Ja, det lugnar ner sig. Vi ser om domarna visar ut några spelare. Nej, det gör man inte. Det pratas dock fortfarande. Ja, det är så det går till i hockey. Ja, det är därför vi tittar på hockey. Känslor i spel. Sport som har det nästan. Ja, vi har en interference. Kommer det bli en Västervik-spelare som blir utvisad. Vi kommer få powerplay för i fönsta. Ja, han är på väg dit i alla fall. Se vem det är där. Det ser väl ut som det är Andreas Lind där. Ja, det är ju killen som skriver bloggen i, kan du läsa? Finns på Västerviks hemsida. Ja, powerplay för Jens. Ja, Magnusson tappar ut puckarna. Ja, några snabba vändningar, men hjälps inte. Det är Palmqvist som bara om. Så har vi ett pass som... Dålig koncentration där, sen om det beror på han skulle ta emot den eller om det var Palmqvist där. Kanske borde, ska ligga på bladet där. Han blev förbaskad på sig själv. Det släpp hos Ödmarken. Alltså powerplay för Gyrhansson, men det har inte varit så där bra idag. Om de lyckas i det här läget. Ödmark är aktiv i alla fall med ute och spela. En minut kvar på utvisning för Västervik. Ja, Bertilsson får ha med sig pucken in. Ja, den hamnar i Granskas zon i alla fall. Nästan så han kommer loss där. Uppbackar. Ja, ingen utvisning här hemma. Publiken vill ha utvisning naturligtvis. Västervik vassa. Så är man fulltaliga i Västervik nu. Västervik fulltaligt. Så har vi en möjligt sista anfallet där innan powerplayen är slut. Västervik fulltalig. Ja, Ödmark undrar var pucken tog vägen här. Så har vi en krånglig, där kom pucken iväg i alla fall. Ja, det är Ullbarnen med pucken. Ovanliga efternamnet där i Västervik. Tar väl, ja, fixar den där, va? Ja, byter vi manskap.
Någon pass till Chris Andersson. Så har vi skott också. Vi ser att det blir så långt. Ja, matchen blixtrar till emellanåt, absolut va. Men 1-1. 15 minuter snart, andra halvlek. Ja, Niklas Hed försöker åka rätt igenom. Vet inte. Så full fart på Chris Andersson här. Får hon börja om henne? Ja, byter manskap. Därutav burskyddet, som det heter. Ja, går hela vägen runt där, Välvik. Farlig skott, studsande puck. Vill ni se något? Ja, den studsar faktiskt över mål där. Ödmark. Det sitter man hade den där ett tag. Och så hade vi direkt skott där. Ja, det är spelet fortsätter. Ja, det var ett härligt pass. Stenhårt pass också. Svårt att skjuta där. Mattias Pettersson. Ja, härliga sekvenser i matchen. Och så har vi en puck som går till Isinga. Ja, tar vi nedsläpp i Västervik. Ja, det händer snabba saker här. Det var ju nära mål där. När Ödmark så tippade pucken. Han visste inte var de var, men över burarna. Och sen hade vi det där snabba skottet där utav Mattias Pettersson där som avlossade. Ja, kul match just det. Ja, 1-1, avgörande läge. Nästa mål viktigt. För den här matchen. Vi ser att just Dräng manar på sina spelare. Så har vi en, ja, det blev ingen offside där, väntande sådan. Så har vi en lång puck, vår chappen är hela vägen ner. Ödmark försöker vara med där. Spelar aktivt där ute. Ja, så har vi hoppande puck och så har vi, ja, då har vi en klar utvisning där. Ullbarn är hakad utav och Västervik tar ut sin målvakt. En väntande utvisning på en Kristianstadspelare. Ja, intressant match idag. Västervik har chans. Jag tror de har bra idag. Ja, det hade en väldigt tur med den här pucken. Ja, var precis som man väntade på att en hakning precis, ja. Ja, det var nästan svårt att se numret där. Det ser till omöjligt faktiskt. Ja,
Vi får se vad som man säger där. Ja, vi väntar på Sveåker när vi får det stopp. På vem var det som blev utvisad där? Ja, powerplay för Västervik. Vi har en gyllene chans att hitta på någon bra här. Ja, bra pass. Ja, då har man på väg att få ett genombrott. Ingen riktig chans där som kommer tillbaka. Jens Svensson här. En minut och så åker han på målvakten där. Ja, det var mer ofrivilligt verkar det som. Nu går puckarna hela vägen ner igen så börjar vi om nere i Västervik. Västervik har svårt att få honom på sin powerplay där. Kristianstad har det väldigt enkelt att och tagit det hela. Då har vi kvar 40 sekunder och vi har 19.37 på klockan. Men är vi med någon mer skott? Det betyder att man får kontroll på pucken också. Det har man inte. Där har vi en full tid. Så där, ja, då är det dags för pausvilan mellan andra och tredje perioden där. Så släcker vi ner i hallen också. Okej, då ska vi ta och titta på... Det blir 0-0 i den här perioden och Västervik absolut inte ofarliga. Ja, vi kunnat se vid några tillfällen nu. Men det verkar väl som Kristianstad inte har någon större svårighet i alla fall. Det såg man ju i den här sista när man var boxplay där. Men det handlar ju om att göra mål också. Matchen, ja det handlar om seriesegern om man vill redan fixa den i den här matchen. Vi tittar på hur det ser ut. Det är ju inga andra matcher egentligen i den här serien som går just nu. Vi ska se om vi kan ta skottstatistiken också. Får vi den? Ja, då har vi totalt den här. Om vi tar det från början så hade vi 5 till Västervik och 12 till Kristianstad. Andra perioden är 13 till Västervik och 9 till Kristianstad. Så det syns ju att Västervik har kommit tillbaka. Och så tittar vi på vad Sigge skriver också. Ett väldigt oinspirerat KIK om jag får säga min mening. Ja, det är klart du får göra. Och det är klart att matchen inte har den betydelsen som det normalt har. Eftersom det ser ut som det gör i serien nu. Men det är ju så här det blir i slutet på säsongen. Den intressanta matcherna som kommer att spelas nästa omgång nu har vi dem så vi kan se det. Det är ju faktiskt hur det ser ut mellan Olofström och Kungälv, hur det går i deras matcher. De är ju helt avgörande för de två lagen. Och där blir det en helt annan hets. Men sen väntar naturligtvis Allettan och den är ju på gång snart och då blir det ju väldigt allvarligt, så är det ju bara. Men det handlar om att vill man vinna den här matchen eller hur ser det ut där? Man vill ju helst ta den här matchen, det har ju förstått va? Och så tycker Sigge i chatten, om det är kul att prata med dig, vi pratar gärna. Skriver han så här, det är väl ingen som ska tro Västervik ska bli det som byter KIK och sig. Men som det ser ut så kan det mycket väl bli så. Ja, så är det faktiskt. Men det är ju detta med ett lag som inte behöver spela. Vad det handlar om nu, det är ju att Kristianstad ska ju spela bra. Alla förväntar sig det. Och det har ju pressen på dem i den här matchen. Västervik har ju ingen press alls.
Och det var ju ungefär som när Kungälv mötte Västervik här för några omgångar sedan. Att, och ingen så räknade med Västervik där. Va? Men det är ju det som är tjusigt med sporten också. Okej, vi ska se om vi får något varmt i oss. Det börjar kyla när vi, där vi står. Så att vi kommer naturligtvis tillbaka så fort vi har fått i oss något varmt där. Och under tiden så kommer vi naturligtvis att läsa chatten också. Och så hoppas vi att de inte slår av strömmen för oss. Det vore ju väldigt tråkigt. Och så fixar vi i ordning isen under tiden också. Ja, vi vill göra faktiskt en liten test idag när vi har möjligheten nu, och det är att köra en liten repris. Vi ska hoppa mitt in i den ifrån gårdagens LG Studio som vi sänder varje måndag och torsdag. Så att får du titta lite grann på den här medan vi väntar på tredje och sista perioden. Hoppas att du får någon uppfattning om det hela. Jag var inte riktigt nöjda själva med den, men det handlar om en genomgång av tabellerna. Så vi ska försöka hoppa in så att vi berör den division 1F, alltså lilla allsvenskan. Men vi börjar någonstans mitt i, tror jag. Var beredd på något intressant. Sådär, ja. Då är du välkommen till LG Sports. Vi är i Göteborg idag. Det är torsdag den 9 december. Det lackar mot jul. Det kommer att bli en härlig som vanligt. Vi har snö, inte minst, va? Snö i hela Sverige. Jag kan lova dig, när vi har varit över på västra sidan och du ser alltså Korsvägen bakom ryggen, det är ingenting egentligen vad vi har i Göteborg mot vad som finns på östra sidan i Västervik till exempel, som vi ska åka till imorgon. Jag lovar dig, det är 2 meter höga, det är 2 meter snö och väldigt höga snövallar i stan där i Västervik. Det började i Jönköping och sen är det hela vägen Småland, och värre blir det ju längre österut man kommer. Det har med Östersjön att göra. Okej, någon med. Vi hade naturligtvis hoppats att du hade varit med i chatten, men vi får se. Kommer in folk i chatten så ska vi naturligtvis ta och titta på det också. Men vi ska rast hoppa över till det vi kallar för tabellgenomgången idag. Och den har vi här. Och de här uppgifterna, så inte är några tveksamheter, de hämtas naturligtvis från det du kan se uppe till vänster där. Vi ska se om vi kan få den rätt också. Vi ska naturligtvis börja högt upp i Sverige. Division 1 Adam. Och så ser du Svenska ishockeyförbundet där. Så att det är från Visby Roma möter Nacka. Nyköping möter Visby Roma där i och för sig, va? Så att ja, det ser väl ut som att de där resultaten ska stämma.
Sen har vi division 1 Erik, och här är det bara dra ihop sig ordentligt också. Med lite överraskningar och ganska stora överraskningar också. Men vi har lite hästen i topp, det är inte ingen överraskning alls. De har legat där sedan starten i princip. Och har i och för sig mot Skövde och haft det väldigt svårt. Har förlorat i princip alla möten om inte besegrat mot Skövde. Så att ju bara lyssna på hur gör Skövde när de möter Vita Hästen. Bara kolla på matcherna. Vita Hästen då 62 poäng. Vi har Skövde då på andra plats 49 poäng. Och sen har vi Mariestad Boys då som 47 poäng på tredje plats. Och ser väl ut som att de ska klara detta utan några större problem. Vi ska titta på vilka lag de ska möta också. Men det är inte sådär 100% stabilt. Vi tror dock att de kommer att klara av det hela. Och sen har vi fjärde laget där, Kumla 44 poäng. Och där kan vi väl vara helt med klara med att det är en toppöverraskning, absolut va. Och man slog ju Grästorp, blev det 0-4 i någon gång här tidigare. Så att, och Grästorp som du har på andra plats där va. Så att det är väl bara gratulera till resultatet där. Kumla då som är ett, vad ska man säga, spelar med små resurser om man jämför med de andra lagen som ligger ovanför där. Mariestad, Skövde och Vita Hästen. Grästorp däremot är också ett överraskningslag eftersom de kom upp ifrån division 2 direkt. Så att man har absolut gjort en bra säsong. Och sen återstår ju alltid det här med det intressanta serieindelningen där man kan komma tillbaka genom fortsatt serien. Vi ska titta lite grann på de resultaten som är på väg då att i de återstående omgångarna här. Vi ska se om du kan se alla de matcherna där. Ja, vi tror att du ser det där va. Ja, får vi med den sista? Vi får ta lite på den här va. Vad har vi där? Ja, det handlar ju om Grästorp och möter Skåre. Skåre som i princip har lagt sig på rygg nu verkar som. Det ser ut också som man ska lägga ner. Inte lägga ner verksamheten helt men samarbete med Färjestorp och det intima sättet som har varit tidigare. Det ska tydligen brytas upp där så att Färjestorp kommer att köra med ett renodlat J20-lag som de flesta elitserielag gör. Så att vi får se vad som händer med Superelit nästa säsong. Ska bli intressant. Vad man hittar på det. Sunne möter Mariestad Boys. Mariestad Boys har naturligtvis en 100% chans där. Mjölby möter Munkfors. Ja, Mjölby ska vi inte bry oss om. Kumla möter Vita Hästen. Ska bli ett intressant möte. Vi sände faktiskt förra gången de möttes och det blev en tuff kamp där så att Kumla, det är varning för Kumla där när man möter Vita Hästen och sen har de någon sorts en krona match också. Så att den 12:e där så blir det mycket folk i Kumla på den matchen helt klart. Om vi går tillbaka bara snabbt och tittar en gång till på hur det ser ut där så kan man nog bestämma sig för att de där fyra lagen som ligger i topp där också kommer att vara de som hänger kvar. Och blir den där. Kumla är alltså absolut överraskning. Tranås är väl en bedrövelse utifrån deras eget sätt att se. Absolut va. Men vi tror att de fyra lagen går vidare där. Och sen har vi Lilla Allsvenskan som är så vackert heter Division 1 Fredrik. Vi ska se om vi kan få den att stanna där. Och då ser vi att vi har ungefär som i Division 1 Erik där. Så har vi Kristianstad i topp. Och i princip har tagit varenda match va. Och vill inte förlora någon match heller. Då har man en match mindre spelare. Och det ser vi när vi tittar. Du ser inte det men det är Västervik som ligger längst ner i tabellen där. Och har haft det jobbigt den här säsongen. Man möter alltså Västervik nu i morgon. Sports kommer att sända den matchen. Och även det gäller till att inte slappna av. Jag lovar dig. Västervik är vassa. Det får de bara första målet, jag lovar det. Vilken match det kan bli imorgon. Kristianstad med Per Justeräng i topp har också lovat att vi ska inte på något sätt ta det lugnt. Utan vi ska försöka ta varenda
möjlig poäng som finns i serien innan den är slut. Sen har vi, och han ser naturligtvis klara då, det vore konstigt annars. Nu är vi Vikings, ser vi också som i princip klart lag. Så även Karlskrona, kan bara gratulera Karlskrona till att man den här säsongen har så att säga gjort det man alla, inklusive de själva, förväntar sig med det materialet man har och den organisation man har. Att det vore konstigt att man inte ska kunna gå till allheten direkt då. Men i år så ser det väldigt, väldigt säkert ut. Sen är det ju något väldigt intressant. Och det är Olofström och Kungälv som det är fortfarande inte avgjort där. Och man hade ju ett möte i förra gången här som Olofström så att säga, tog ju chansen hemma då att ta Kungälv. Vi trodde ju att Kungälv var det laget som skulle så att säga Göteborgslaget då kunna klara detta. Men det är nervigt i slutet här. Så att nu handlar det om de sista gångerna. Mörrum får fortsätta att komma tillbaka i fortsatt serie. Halmstad likaså. Halmstad som har spelat väldigt bra nu. Vi kommer till exempel att sända. Ja, så kan man ju säga att Halmstad gjorde en bra match mot Karlskrona förra omgången här. Man fick ju ett tidigt mål. Jag undrar i och för sig varför man hade satt in den målvakten som man satt in. Mattias Pettersson brukar ju vara den normala målvakten i Halmstad då. Jim Olsson satte man ju in och så fick man ett väldigt tidigt mål. Så att, och sen bara rullade på där. Men ja, det kan ju bli också så här, de här besluten man fattar nu blir lite så där beroende på hur man ligger till i tabellerna och beroende på hur ser det ut så att säga. För det kan ju vara några beslut där som ser ut som de gör. Däremot så är det fortfarande, vi ska väl titta på, det handlar fortfarande om Olofström och Kungälv i de sista omgångarna nu. Och vi ska se om vi kan titta på dem där. Så att det blir ju väldigt spännande nu. Västervik Kristianstad, det blir ju en sån här match som blir jobbig då för Kristianstad. Man vill vinna den där, men det är alltid jobbigt när man liksom... Vi får se. I och för sig, vi tror ju att Kristianstad kommer att ta den här matchen, men det återstår att se. Sen är det då Nybro Vikings Olofström, och Olofström som spelar då med kniven mot strupen, absolut va. Har absolut chansen, men det är ett tufft lag de möter Nybro Vikings, så att det ska bli en spännande match att se resultat på den här. Kungälv Gislaved. Där ser vi väl att Kungälv har en bättre chans naturligtvis. Men Gislaved hem, eller Gislaved är Kungälvs hemmamatch. Så att Kungälv har ju allt att vinna. Så att det är väl bara att hoppas att de så att säga, går hela vägen här. Och sen har du Västervik Pant, ja, sen har vi den släntrande matchen, därför ser det ut som det gör då. Västervik Kristianstad är ju den här matchen som ska spelas beroende på att man hade det här sorgliga dödsfallet inom laget där va. Och den blev installerad, så det är den som spelas tillbaka. Sen möter Västerviks Panterna, vi ska inte orda så mycket om det här. Mörrum möter Karlskrona. Återigen, Mörrum vill gärna vinna naturligtvis, men det är ju inte så där helt avgörande den här matchen. Och Kristianstad möter då Halmstad, även där då. Vi ska väl titta egentligen på Olofström Västervik. Ja, så där, då är vi tillbaka. Och det där var ju ett exempel på LG Studio. Vi var väl inte riktigt nöjda med hur det blev där, men och kul att du fick en uppfattning om det hela. Okej, vi ska köra sista perioden nu, tredje och sista, och det står ju 1-1 i matchen, så att ja, lite spänning är det absolut. Tar vi nedsläpp, det har vi Jens Svensson, och så har vi Niklas Hed i Västervik där, och så kör vi den här. Det handlar alltså om hemmalag då, Västervik i blått, röda byxor. Ja, skott där, Rödmark, bra räddning, hinner vi se reprisen här. Ja, bra fotarbete, absolut.
så är det Kristianstad som är puck. Och där skottet räddar vi. Christer Andersson som sköter. Daniel Johansson, målvakten i väst. Ja, då ska han byta. Christer Andersson får inte teka. Så hade vi skott men utanför. Ja, det var en sen offside. I alla fall från domaren betraktat. Ja, då har vi nedsläpp vid Kristianstads blå. Banan är full fart på honom, nummer 50 i Västervik. Han har vissa framfötterna vid några tillfällen. Ja, full fart på Viskal. Härliga vändningar där. Och så puck in mot mål. Ja, Tomas Majsson håller pucken i. Och så är det klubba som åker upp i. Där blåser vi av. Klubban rätt upp i facet där. Ja, han är på benen i alla fall. Mattias Pettersson här. Ja, kanske inte var så farligt ändå. Vi håller på. Pratar med domarna bakom mål här. Ja, det blir ingen utvisning i alla fall. Tar ett nedsläpp vid Västerviks blå. Och så har vi blockering där. PlayStation
Ja, en hög puck som man med näppe klarar av det här. Så en tuff tackling utav Chris Andersson här. Ja, det är Ulfban igen, nummer 50 där. Pigger av, Västervik. Och där kan man behålla pucken också. Där får Kristianstad ut pucken. Pass, men ja, Mikael Larsson, ja, ligger på knä och spelar här. Magnusson börjar om där. Så passar det till någon som inte är där. Kommer möjligheten. Skott där. Bra räddning utav Daniel Johansson. Skott utav Palmqvist. Ja, som sagt var, det börjar att trampa lite mer nu i alla fall, men som Sigge skriver där i chatten så vill han se ett KIK som spelar mer fysiskt spel. Icing där. Ja, vill sig inte. Tar vi nedsläpp nere hos Ödmark. Kör på den här. Västervik kommer tillbaka. Ja, touchar man in pucken men hamnar hos Kristianstad. Palmqvist. Så en hög puck in i Västerviks zon. Försöker man få kontroll på det hela. Ja, Västervik försvarar sig bra. Där får... Ja, det lät som en viss domarvissla, men det var det inte. Ja, Västervik jobbar på bra. Magnusson bakom mål.
så väntar vi på uppspelet. Ja, bra. Men faktiskt offside. Eller icing där. Ja, det vill säga inte. Ja, kommer skottet, och det är mål, det är mål! Kommer skottet, Mark måste släppa den här. Då har vi alltså hemmalaget leder matchen. Ja, då blev det hemmalaget som fick målet där. Men det sa inte alls ofarliga. Ja, så vi kan se om vi har strax bara 10 minuter kvar. Vi kan inte se om man har när det extra växer nu, som man borde ha i alla fall. Ligger man på ordentligt, kommer möjligheten och replikerar det väldigt smart där. Ja, det tog det inte många minuter innan ordningen var återställd. Såg väl ut som det var Mattias Pettersson där, men inte riktigt säkra där, men vi får vänta och se. Ja, 2-2. Ja, Mattias Pettersson fick ju den assisten här. Vi ska lyssna på... Ja, det är fortfarande Kristianstad. Här kommer nästa möjlighet och där sätter man den direkt. Se på den där. Skott direkt va, så att ja, nu gick det väldigt fort där. Och då har vi alltså plötsligt 2-3 matcher. Ja, det gick det väldigt snabbt där att återställa ordningen som det heter. Det tog inte många minuter här. Vi får se. 2-2 målet där utav Viktor Sundström naturligtvis och Mattias Pettersson assisten. Och ja, det gick väldigt fort här. Vi håller på att justera, men vi ska säkerligen få målgöraren också i den här. Vi hämtar den här från Sveåker och så är det full fart nu på Kristianstad. Som att trycka på en knapp där. Ja, det var Karvinen som fick målet där. 2-3 målet. Det tredje målet för Kristianstad. Assisten Jens Svensson. Ja, då har vi spelare som har extra poäng idag. Ja, som sagt var det gick väldigt fort där att inte bara återställa ordning utan också
se till att man kommer i överläge där. Vi pratar alltså om Kristianstad. Även Sigge är imponerad. Ja, det är vi inte alls förvånade över att man blev det. Ja, 2-3 då kan man antagligen andas ut lite grann i Kristianstad för att vi såg torr där när Västervik kvitterade. Undrar vad som var på gång där. Så får vi en möjlighet igen för Kristianstad. Ja, den har Kristianstad nu efter de här två snabba målen. Ja, skott med han och studsar på den där civilspelaren. Så har vi IC. Ja, vi ska ta ett nedsläpp i Västervikszonen. Ja, det blev en väldig, vad här kallas det? Ja, det är svårt att hitta orden här, men det gick väldigt fort där för Kristianstad. När man väl bestämde sig. Ja, det kan väl bara betyda att man är ett väldigt starkt lag. Laddar vi, men utanför Magnusson förbenar på sig själv där. Att han inte hittade rätt. Och där har vi bara på väg att säga nästa mål, men det var det inte. Kommer, pressar man på hårt. Ödmark med pucken i alla fall. Och så har vi puck som går hela vägen ner, men ingen icing här. Västervik.
har vi skott där, men ingen mål. Bra fart här. Bra tempo just nu. Ja, kommer Västervik. Jobbigt skott där. Byter riktning. Ett högt skott, men ja, det hamnar rätt i alla fall, alltså på inom isen. Så har vi en tilltrasslad historia där. Var är pucken någonstans? Någonstans är den i gröten här. Där kom den loss. Andersson lägger ut den. Så det är Palmqvist. Ja, bra fart nu. Bra tramp. Bra viskal. Ja, det är bra tramp på Västervik också. Nordin här. Magnusson måste skynda sig. Ja, han blev två spelare på sig. Ja, bra tempo nu. Och sen har vi en hyfsad chans där, men missade precis skott under utan Västervik spelare. Plötsligt har matchen fått nytt liv. Ja, vi är 17:34. Ullbane, skott på mål. Inga problem för Rödmark där. Ja, vi byter manskap. 2 minuter kvar av matchen. Ser väl ut som Kansa kommer att spela av matchen på något vis. Vi får se vad som händer. Ja, bra räddning där. Och här är vi mål! Nej, han tog den där! Vilken räddning! Vilken vändning där. Oj, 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 oj. Vilken kul grej. Vi fick repris på den här också. Ja, Ödmark där. En kanon. Vad glad han blev också. Ja, det var härligt att se. Härligt att se Ödmark där. Sen tar man en timeout också. Ja, vi får extra koll på Ödmark idag. Det är helt klart. Där har vi vilken räddning. Ja, ska man bli glad när man gör en sån räddning där? Absolut, va? Här har vi killen med, ja, den är en YouTube-räddning. Absolut, va? Där har vi Ödmark där. Vilken räddning, va? Okej. Okay. Ja, kul att få vara med om en sån här grej. Absolut, va? Ja, var en kanonräddning. Vi lovar att den där kommer att komma på YouTube. I promise you. Absolut, va. Härligt att se. Ja, vi har tagit ut målvakten i Västervik. Det är tomt där, så att man satsar på 6 man i sista minuterna här.
Västervik alltså sex man och målvakten lämnat. Och så får vi chansen att sätta pucken. Vi ska se vad som händer där. Och där har vi naturligtvis segermålet totalt där. Här kommer det frisen. Bara lyfter in den där. Ja, matchen är klar naturligtvis. Kan inte vara så mycket mer som händer där. Ja, då fick vi alltså det matchen. Ja, vi har bara strax bara 20 sekunder kvar och sånt där. Ja, det är en kul match, absolut va. Liten domare där måste jag säga, en kort kille. Domare Andersson här. Ja, nedsläpp i AVK nu, bara 50 sekunder kvar. Vi en hyfsad räddning där. Det var Daniel Johansson. Ja, det händer saker hela tiden. Som sagt, barn kan bereda dig på en intervju med Justeräng. Vi har väldigt nära till Justeräng härifrån. Och så har vi naturligtvis Ödmark där som gjorde en kanonräddning i slutet där. Ja, det blev en underhållande kul match. 2-4, men det satt, det tog en stund innan Kristianstad kunde visa vart skåpet skulle stå någonstans. Okej, vi ska se vad vi hoppas att naturligtvis att Justeräng kommer hit direkt va? Precis va, det blir Ödmark som räddar de tre pinnarna där va? Precis som Sigge säger i chatten där. Och då har vi hemmalaget som tackar sin publik. Eller sin klack rättare sagt. Jag tror säkert att Västervik kan göra bra ifrån sig i fortsättningsserien, absolut va. Och så väntar vi på Justeräng, vi hoppas att han kan ta sig hit omgående. Vi har pratat med honom direkt för matcherna. Så att förvänta dig en intervju så fort som möjligt. Det är bara att gå. Han såg faktiskt lite glömsk ut där. Vi får se vad som hände. Medan vi väntar där så ska vi väl, kan väl ha, ja då har vi Ödmark också. Vi tar en närbild på Ödmark när han kommer. Det är väl förtjänt värda.
Okej, vi får se om han kommer ihåg vad vi hade kommit överens om där. Va? Det brukar alltid vara svårt. Men vi ska se om vi kan gå ner och i alla fall hojta när vi ser att materialarna håller på att göra i ordning den. Vi ska se om vi kan snabbt rekapitulera hur det blev i målgörande och så vidare. Va? 0-1 kom ju hyfsat tidigt efter alltså Karvinen som gjorde första målet i 4 minuter. Assist Jens Svensson. Och sen hade vi 1-1. Oskar Karlsson i Västervik då efter 15 minuter. Filip Schennestig assist där. Och sen hade vi andra perioden 0-0 och sista perioden 1-3. Då det började hända saker. Det tog en stund där. Det var ju faktiskt så att Västervik faktiskt tog ledningen där med 2-1 i matchen. Då blev det fart på Kristianstad. Och 2-1 målet kom efter, ska se där, efter 8 minuter, 8:49. Utav Tom Nordin då, som gjorde första målet där för Västervik. Va? Och sen tog det knappt bara 40 sekunder, sen kom kvitteringen av Viktor Sundström och Mattias Pettersson assista, 2-2. Och sen tog det bara, vad gick det där, 9:40? Ja, det gick, tog bara strax på 30 sekunder, sen satte man 2-3 målet då. Karvinen återigen och Jens Svensson återigen då fick assisten där. Och sen blev det 2-4 målet då utav Christer Andersson där. Så att då var ordningen fullständigt återställd. Och sen hade vi den där härliga räddningen utav Ödmark. Jag vet inte, glömma den. Som faktiskt gjorde att det blev bra där. Om man räknar till kast. Okej, vi ska se om just Dräng kommer ihåg att han ska hit. Vi hoppas att han visar sig. Hallå, påminner just Dräng intervju. Ja, precis. Okej, då har vi sagt till där och så hoppas vi att just Dräng hinner med det hela. Vill gärna ha intervjuer också. Ja, vi hoppas att vi får hit just Dräng om han så att säga har möjligheten. Helst vill ju att de ska komma direkt, va? Det är som det är, va? Ödmark, säger åt dem att ta med sig Ödmark. Ja, absolut, va? Borde vi göra. Ja, vi väntar i alla fall och ser några minuter, annars så får vi bryta. Vi vet att vaktmästarna vill att vi ska inte vara kvar för länge.
De är inte goda med oss. Ja, då har alltså Kristianstad säkrat seriesegern, det kan vi vara överens om. Ödmark, ja det är väl ett YouTube-klipp där, absolut. Ja. Ja, får gärna skriva i chatten här, vi har några extra minuter på oss här. Vi har ju Sigge i chatten, hoppas du är kvar fortfarande. Ja, vi kan se att du är kvar, rent tekniskt är du i chatten, det kan vi se. Du har inte loggat ut ännu. Vad är det som sker nu? Ja, det är vi faktiskt i Kristianstad igen på söndag. När Kristianstad tar emot Halmstad. Så att det blir väl en avslappnad match för Kristianstads del. Halmstad återigen vill bevisa att man... Och det tror jag säkert att de kommer att försöka. Och fortsätta i serien, där kan de bli helvassare. Ja, vi har Sigge kvar i chatten kan vi se också. Vi ska se om vi har just regn på gång. Ja, alltså det ser dystert ut faktiskt. Jag vet att de sitter under oss här i omklädningsrummet. Vi har sagt till i alla fall så att... vi tittar på klockan. Har du direktnummer till just den kan du ringa honom. Mycket bra bildkvalitet, andra och tredje perioden, bästa jag varit med om. Han har väl sett 4-5 matcher. Jag lovar dig att det är kanon nu. Och vänta bara, det kommer att bli 100% mycket bättre. Mer än vad det är nu, det kommer bli ren tv. Det är några veckor till innan dess. Så handlar det mycket om vad vi har för internet när vi sänder. Lovar dig att det kan bli hur bra som helst. Stampa i golvet så han vaknar. Ja, precis så. Ja, då har vi just det. Om du kommer den vägen. Bra. Då har vi honom på gång i alla fall. Och så är det väldigt trångt om utrymmet här va. Så att vi får se om vi... Ja, det är bråttom, Per. Det är bråttom. Det har ju med vaktmästare och annat att göra. Om du försöker bara, du ser hur trångt det är här va. Då ska vi se om... Ja, om du går så långt bak som möjligt. Så. Vänta lite, ska vi se. Där har du... Ska se där. Ja, vi kan se hur... Det är inte mycket utrymme här. Så. Så där, då har vi... Då ska vi bara se om vi har något ljud i den här. Hallå? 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 Jo, det har vi ljud. Och så ska vi byta kamera också. Så där, då har vi Per Ljusträng i bild idag. Ja, tar du beskriv matchen? Ja, vi gör väl inte någon större insats idag utan... Men de krigar på, ja, men vi pratade om det innan, att ge vi dem chansen så kommer de ju att slåss för livet. För det är ju en jättemerit för dem att och nypa oss. Och, ja, det gick lite enkelt i början och det fick vi betala sen. Och sen är det svårt alltså. Dels har vi då historien att vi har varit som klara för allettan här i 6-7 omgångar, mer eller mindre. Och sen då komma hit fredag och inte är riktigt med från start. Men du hade Ödmark i mål också? Ja, vi har skiftat målet här på slutet så att de har stått varannan. Okej. Okay. Så att, men ja, när vi hamnar i underläge sen... Då blir det fart. Då blir det fart. Och det är väl skönt att se att vi har det ändå. Men ändå, man vill ju alltid som tränare här att det ska liksom vara full karriär från början. Men man vet också någonstans att det är inte så enkelt. Och sen är det så, jag tycker det här var en bra veckaklocka för vård att visa att som lag så är vi bra. Men individuellt så är vi inte så jätteskickliga. Eller vi är i alla fall inte så skickliga att vi kan spela ut Västervik en fredag kväll. Nej, 2-1 till Västervik och då blev det väldigt fart. Och så kom det 2 snabba mål direkt. Ja, och det var ju skönt. Och sen är det ändå så att de har ju... Filip gör ju en jätteräddning till... Ja, du pratar Ödmarks YouTube-räddning. Ja, men å andra sidan så gav han dem ju 2-1.
tvåan också, så att det jämnar väl ut sig. Absolut. Okej, seriensegern, den är klar nu? Den är klar. Ja. Det känns otroligt, bra. Ja, otroligt starkt. Det är ju fantastiskt. Alltså, vi har förlorat hittills har vi förlorat 3 matcher under, under hösten. Det är ju helt otroligt facit för vår del. Så att, ja, och mycket vill ha mer, så nu ska vi bara fortsätta. Så att, nej, det känns otroligt kul. Absolut. Okej, då har ni... vi pratade om det förra gången, allettan där, alltså innan den startar den 6 januari, så är det ett uppehåll där. Räcker det, och ni skulle ha en träningsmatch då? Ja, vi spelar den 30:e spelar vi match mot Mörrum på hemmaplan. Okej, okay. Det räcker för att hålla igång? Ja, det gör, det finns inga mer motstånd att spela mot heller. Alltså, det, ja, det, så det är helger och allt. Ja, så att, nej, nu räcker det. Alltså, vi har lite längre ledigt, så har vi ett träningsläger och avslutar med den matchen då. Så att, det ska ju göra oss redo för allettan, hoppas jag. Ja, ni har ju en match innan, ni har ju Halmstad hemma och sen har ni Karlskrona det sista. Mm. Så att det är väl hyfsade matcher ändå, så att säga. Ja, det är det ju. På söndag vill vi ju, alltså nu är ju seriesegern säkrad i med poängen här idag. Mm. Sen är det ju nästa, det är ju att bibehålla den sviten vi har på hemmaplan. Mm. Obesegrade under en hel serie, det är ju jättestarkt. Så att det vill vi ju göra på söndag mot Halmstad. Och sen då... på onsdag så vill ni... Ja, på onsdag. Vi har vunnit två mot Karlskrona, och det vore väl trevligt om vi kunde ta en tredje, men de vill ju säkert ändra på det också. Men det blir ändå en rolig match att spela, avslutning, mycket folk och lite liv och kamp där nere. Så att, ja, det blir kul. Okay. All right, vi får tacka så mycket och hoppas allettan blir bra. Ja, det hoppas jag också. Tack så. Hej. Kanonbra. Okej, då hade vi just regn där, och självklart så ska vi lägga ut intervjun så fort som vi hinner på YouTube, men imorgon bitti så bör du ha både den intervjun och även Ödmarks eminenta räddning där, plus lite annat smått och gott. Okej, vi säger hej då ifrån LG Sports och hoppas du har haft en trevlig fredagkväll, trots att vi hade missat ut det här med elen och allt elände där i början på matchen. Okej, vi tackar så mycket ifrån LG Sports idag. Vi ska ha, så att säga, den bilden ska vi ha, annars så blir det väldigt close up som det är. Okej, vi tackar så mycket. Ha det bra. Hej då.